Välkomna allesammans till det här seminariet i serien Kulturarv i skolan. Idag ska vi prata om vad lärare tycker egentligen om resurser som museer tar fram. Vill de komma bara analogt liksom på museet? Eller tycker de att det är lika bra med digitala resurser? Det är en förstudie som har gjorts om det här och den ska ni få höra resultatet av alldeles strax. Jag ska presentera våra förstudieprojektgruppsmedlemmar, kan vi säga. Vi har Adam Norman ifrån Kalmar läns museum. Vi har Sofia Bergström ifrån NCK. Och Gustav Wollen som tills alldeles nyss också jobbade på NCK men som nu jobbar på Linnéuniversitetet. Och så har vi Magnus Stavenfelt som är på Jamtli. Och ni ska få presentera det här projektet för oss. Det ska bli jättespännande att lyssna på. Så jag tänker inte prata mer utan jag tänker lämna ordet till dig, Adam. Så jättemycket Charlotte. Nu tror jag att jag syns i helbild då. Jättekul att vara här och presentera. Jättekul tycker jag också att se många länsmuseer, regionalmuseer i deltagarlistan här. Det här rör ju många museers verksamhet, men kanske framför allt vår då. Mitt namn är som sagt Adam. Jag jobbar på Kalmar länsmuseums publika enhet. Och jag tänkte berätta lite först om bakgrunden till det här projektet och även lite hur vi la upp själva förstudien. Och det är väl egentligen ingenting som är revolutionerande. Jag tror att många känner igen sig. Men som de museer jag ställde med så vill man ju förstås börja lite bakåt i historien och vi ska transportera oss ända tillbaka till 2020 faktiskt. Då hade vi ett pågående projekt som heter HISC, Heritage Integration and Social Cohesion, där bland annat NCK och Kalmar läns museum var med. Och i slutet av det här projektet så skulle vi hålla en kurs för yrkesverksamma på olika metoder för att arbeta med kulturarv och integration. Men 2020 så kom ju också covid-19-pandemin och jag minns vid ett speciellt tillfälle då jag och Gustav, som då var ganska nytillträdd på NCK, diskuterade hur gör vi med den här utbildningen? Kan vi ha den digitalt? Och sen tvekade båda och sa, men hur ska det gå till? Det här var ju alltså precis i när alla lärde sig alla dessa digitala verktyg allt eftersom helt enkelt. Så det var, ska jag säga, första steget där i covidresan. Sen efter det kom det en ganska specifik utlysning inom Erasmus Plus för att ta fram digitala läromedel och digitala metoder för lärande som ett svar på covid-19-pandemin då. Och då gick vi ihop ett litet partnerskap. Det var Kalmar läns museum, Jamtli och NCK från Sverige. Det var Estlands nationalmuseum och Audentes skola i Tallinn, Estland. Och det var Österbottensförbund i Finland som gick upp och fick finansiering för ett projekt och vi tog fram digitala verktyg för kulturarvspedagogik. Och det här var ju liksom under pandemin, vilket gjorde att det föll väldigt väl på plats. Alla de här verktygen var på olika sätt kopplade till tidsresor, rollspel och liknande. Projektet löpte på utan större missöden. Men när vi började komma in på slutet av det här projektet mot 2022, då vi liksom hade utvecklat väldigt många nya verktyg och skulle pilota de här, så märker vi en digital trötthet hos skolor och också att pandemin helt enkelt klingar av. Det blir vaccinationer har kommit igång, det blir lättare och lättare, samhället öppnar upp. Och vi i Sverige hade ju ett förhållandevis öppet samhälle under pandemin med skolor igång och sånt där, medan det såg annorlunda ut i andra länder. Men det vi märker mot slutet är att det helt enkelt är ganska svårt att övertala skolor och lärare att ta del av digitala verktyg. De vill komma till museet på riktigt, vilket liksom blev ett litet hinder i slutet av vårt projekt.
Oavsett så projektet gick i hamn. Det finns en fin publikation fritt tillgänglig på Diva Portal som heter Digital Pedagogy, som man kan läsa om fler av de verktyg och försök som togs fram under det projektet. Men det här ledde oss ju vidare till den här förstudien. Och det var ju alltså när Riksantikvarieämbetet lanserade FoU-medel med inriktning mot museipedagogik som vi såg en möjlighet att helt enkelt försöka se på, för det var det vi liksom inte kanske kunde göra inom projektet DISA, det Erasmus-finansierade projektet, att vi inte kunde ta så mycket kontakt med skolor och lärare och förstå deras bevekelsegrund, deras drivkrafter, och kanske var det svårt under pågående pandemi också. Och det här gjorde att vi valde att söka medel från Riksantikvarieämbetet för en förstudie där vi ville se på lärares tankar och föreställningar om det digitala kontra det analoga besöket på ett museum. Alltså vad är det som får en lärare att välja det ena eller det andra? Vad ser de för fördelar med det ena eller det andra? Och det här hade både aspekter både utifrån ett lärandeperspektiv, alltså vad upplever läraren som fördelar och nackdelar när det kommer till lärandet, men också ett geografiskt perspektiv. Framförallt Jämtli har ju en väldigt stort område att ta upp med hela Jämtland och Härjedalen. Kalmar län desto mindre, men med dåliga kommunikationer. Vi når alltså inte alla skolor i Kalmar län har inte möjlighet att ta sig till Kalmar läns museum på en dag fram och tillbaka. Och det där är frågan, hur kan vi möta dem digitalt istället? Så det fanns flera aspekter av detta. Vi fick medel från Riksantikvarieämbetet, satte igång en förstudie, och det handlade ju egentligen om att identifiera skolor och frågeställningar för ett kommande genomförande projekt. Arbetet lades upp på det sättet att vi intervjuade, gjorde djupintervjuer med lärare som vi tidigare kommit i kontakt med, alltså som hade tagit del av Kalmar läns museum och Jämtlis digitala verksamhet de senaste åren. Djupintervjuerna baserades på ett formulär som togs fram tillsammans med NCK, medan intervjuerna genomfördes av mig och nyss nämnda Malin Bäckström på Jämtli. Intervjuerna spelades in och antecknades löpande, och materialet lämnades sedan över till NCK där Gustav och Sofia tog över för en analysdel. Så att det har varit en växelverkan här mellan de två länsmuseerna och NCK som forskningsinstitution. Och jag tänker egentligen inte säga så mycket mer resultat, utan det kommer jag väl lämna över nu till Gustav Wollens och Sofia Eriksson Bergström på NCK. Ja, tack så mycket, Adam. Nu ska vi se om jag kan dela min skärm här. Ska vi se om, vänta tag, det var lite... Jag vet inte om ni... Är det så att ni ser... Ja, vi ser. Ja, ni ser också först. Det är första skärmen ni ser där. Första. Ja, bra. Okej, men tack så mycket, Adam, för att du introducerade både bakgrunden och själva ingången till projektet så bra. Ja, som ni ser där så... har jag också lagt till Linnéuniversitetet där, eftersom jag började jobba på Linnéuniversitetet tidigare i år. Men det var ju NCK, Kalmar läns museum och Jämtli som arbetade med det här projektet. Digitalt, analogt eller både och, lärares syn på digitala resurser. Och jag tänkte bara lite kort nämna vår teoretiska ramverk som vi använde för att närma oss och analysera resultaten från de intervjuerna som Adam och Malin genomförde. Det var dels det postdigitala, idén om det postdigitala som baseras på att utmana både liksom möjligheter men även nytta. Ni har väldigt tydliga distinktioner mellan digitalt och analogt lärande. Det är baserat på en förståelse att vi hela tiden växlar mellan det digitala och det analoga
på ett mer sömlöst vis, att vi kanske inte alltid tänker ens på när vi går över från det digitala till det analoga, och att det kanske också finns ett värde i att försöka utmana den här väldigt tydliga distinktionen, så att man inte alltid behöver tänka i sådana boxar. Så det handlar om den här sömlösa övergången mellan det digitala och det analoga. Och sen också hade vi en holistisk ingång till lärande som baserades på den här modellen Generic Learning Outcomes, som kanske en del av er är bekanta med. Själva grunden i Generic Learning Outcomes är att det finns väldigt många aspekter av lärande, bland annat kunskap och förståelse, men också färdigheter, beteenden och proaktivitet, inspiration, kreativitet, och också attityder och värderingar. Och att de också, alla de här olika områdena, är väldigt nära besläktade med varandra och ger synergieffekter till varandra. De kan inte ses i isolation, helt liksom frånskilda från varandra. Så det var lite kortfattat vår teoretiska ramverk. Och ja, just det, med det så lämnar jag över till Sofia som tar den här PowerPoint-sliden. Ja. Ja, när vi analyserade de här intervjuerna då som Adam har berättat om så fick vi fram de här fem olika temana som handlade om både lärares upplevelse av digital undervisning, mer undervisning då i klassrummet, men också möjligheter och begränsningar i det här med användandet av museet. Och sen fick vi fram en kategori som vi kallade för trygga rum med digitala verktyg. Och sen det här med att det kan vara ett didaktiskt komplement. Och så har vi det sista temat som handlar om det interaktiva. Och det som är digitalt och interaktivt. Ja. Och bara lite kortfattat om det här med lärares upplevelser av digital undervisning under covid-19. Så var det ju lite olika med det där som står på första punkten, med att en del tyckte inte att det var så mycket större förändringar, utan man fortsatte lite och använder både och. En del uttryckte mer att de tvingades lite grann in i att prova olika variationer av undervisningsverktyg. Man uttryckte också det här som står på punkt 3, att man blev bättre på att liksom undervisa lite randigt, att man kanske hade kortare genomgång och sen hade man en dialog och så var det liksom både ett input och ett elevaktivt arbete. Sen så kommer det också fram det där som har nämnts nu lite, att många lärare hade en längtan efter det där liksom analoga och liksom mer få mötas fysiskt efter pandemin. Så det var liksom ett sug efter det. Så att kanske också att det digitala då stod tillbaka till en viss del från början efter pandemin. Ja, då byter vi bild. När man kommer till de här faktorerna som speglar möjligheter och begränsningar med att använda museet som en resurs, så blir det ju det här med geografisk distans och tidsåtgång. Tidsåtgång inte alltid kopplat till geografisk distans, så att en del lärare uttrycker att det tar för mycket tid oavsett att ta sig till museet. Det tar för mycket tid från liksom ordinarie skolschema. Så att restiderna är ju, eller tidsåtgången är någonting som motiverar att lärare bokar digitala program. Också att man tar upp att det går inte lika mycket personalresurser åt till att ta en klass till ett museum som att kunna få vara kvar i klassrummet till exempel. Sen så pratar ju flera lärare om det här med att det blir som ett komplement, vilket vi ska återkomma till, men att det handlar om att ja, men om man inte kan få ett fysiskt program, då är det okej med ett digitalt. Så som ett supplement, kanske mer än ett komplement egentligen. Sen så tar ju också lärare upp det där med att glesbygdsskolor har ju via digitala program en möjlighet att faktiskt få ta del av museet och att det handlar faktiskt om demokrati, sa en lärare till exempel.
Att det också handlar om att de eleverna som är i småskolor eller landsbygdsskolor också kan via digitala program få liksom en högre grad av pluralitet i antalet vuxna de möter, helt enkelt, för att det kanske inte är så lätt annars. Och då byter vi bild och Gustav berättar lite mer om detta. Ja, tack så mycket. Ja. Det nämndes också av en del lärare att det digitala programmet hade en fördel på så vis att det kunde ske i det trygga klassrummet som för många elever var en del av, kändes som en del av själva vardagsmiljön. Och att också en del elever är väldigt trygga i det digitala rummet. Det är ett rum som de både klassrummet som de sitter i och sen i själva det digitala rummet, så det är liksom miljöer som de är bekväma och vana vid. Och att det kunde vara en fördel för själva lärandet också. Det nämndes också att det fanns en fördel i användningen av det digitala programmet som ett sorts, och digitala verktyg som ett specialpedagogiskt redskap. Och också att det var en fördel i att blev lättare att tillgodose olika behov och också olika sätt att uttrycka sig. Om för elever som till exempel är väldigt blyga så kan det vara enklare att skriva i en chatt till exempel än att uttrycka sig verbalt. Och sen har vi också verktyg som till exempel Menti som gör att man kan agera och man kan reagera anonymt på frågor som ställs utan att man behöver ta någon ställning så att alla andra får reda på vilken ställning man har tagit. Det kan underlätta på olika sätt. Man kan uttrycka sig på många, många olika sätt med hjälp av digitala verktyg som kanske känns som vissa elever känner sig mer bekväma med. Det kan också bli enklare att anpassa efter särskilda behov till exempel. Men det fanns också kontrasterande perspektiv som dök upp, till exempel att det finns ungdomar som är så himla vana vid de här digitala rummen, att det också lätt blir väldigt ofokuserade och distraherade i dem. Och att i de sammanhangen så är det en fördel att lärandet sker i en annan miljö, till exempel på ett museum. Så det var inte, vi fick inte, det var inte en helt och hållet bilden som kom fram varierade lite beroende på vilken lärare vi pratade med helt enkelt. Det var inte som att alla var helt överens i hur det förhöll sig i den här frågan. Ja. Då skickar jag bollen till Sofia igen. Ja, lite igen då, det här med komplement eller supplement. För de flesta lärare uttryckte ju att de såg det fysiska mötet med museet som en norm och att de delar också upp liksom undervisningen ganska mycket i det här med digitalt och analogt. Att det är liksom de två, det är som en liten dialektik däremellan. Men absolut att det kan liksom komplettera varandra och som det står på punkt 3 där, att det kan fördjupa liksom upplevelsen och också fördjupa lärandet. Sen var det också en del lärare som uttryckte att de tar det digitala verktyget men kanske fortsätter med samma liksom undervisningsmetod. Lite grann som i museipedagogiskt sammanhang, att man gör en regelrätt visning fast man sänder den digitalt. Att man liksom på något sätt reproducerar sina handlingar fastän man byter ut liksom själva verktyget. Och det har vi lyft i den här analysen lite grann som någonting som är ganska, det är lite spännande med det. Så att det blir liksom en skillnad i det där med huruvida man är benägen eller hur mycket man vill liksom förändra sitt sätt att undervisa på, kan man säga. En del fortsätter som de alltid har gjort, fastän de liksom kanske har ett annat verktyg lite grann. Och sen är det ju en jätteintressant fråga, det här med om mänskliga möten behöver ske fysiskt för att de ska räknas som riktiga, liksom, att det ska vara på riktigt då. Och där uttrycker, precis som Gustav säger, så har det ju inte varit någon entydighet i flera av de här aspekterna, men många lärare, liksom, det låter som att man tycker att det mänskliga mötet med museet, också med museipedagogerna, vill man gärna ska ske fysiskt. Yes, klart. Ja. Och sen så det som däremot var ganska mycket enighet runt var just att interaktivitet beskriver lärare som att det är liksom nyckeln till motivation och lärande.
Att elevernas liksom koncentration och uppmärksamhet både i online-aktiviteter, digitala aktiviteter, så jämte analoga, är beroende av om de får vara interaktiva och liksom får vara med och vara aktiva. Så att om en lärare beskrev att man tittar på en hemsida bara till exempel, eller liksom bara själv tar del av ett digitalt material, men det inte finns någon interaktivitet med, så menar man att det inte genererar så mycket lärande i det. Och att det också i sig, att det beror mycket på det där med trygghet i uppgiften, men alltså hur mycket elever känner att vi från museet kanske liksom introducerar och är tydliga med vad som förväntas för typ av aktivitet, om man ska lyckas fånga elevers koncentration i det. Och sammantaget så uttryckte flera lärare att de tror att de digitala museiprogrammen är mindre interaktiva än museiprogram som vi utför på plats på museet. Men det är ju just intressant det här med att det interaktiva liksom skär igenom det digitala och det analoga. Och det har vi ju tyckt varit intressant i de här intervjuerna. Att det viktiga är på något sätt interaktiviteten mer än om det är digitalt eller analogt. Ja, jag tror att det räcker så, Gustav, där. Okej, tack så mycket. Så bara en liten snabb uppsummering här när det kommer till tre identifierade nyckelutmaningar som egentligen både rör lärare och museipersonal, eller det gemensamma utmaningar kan man säga. För vi intervjuade också museipersonal i samband med det här tidigare projektet som Adam nämnde innan. Så vi har också fått perspektiv från museipersonal i ett annat sammanhang då. Och de här tre nyckelutmaningarna är gemensamma. Det är dels att hur man kan gå ifrån den här tydliga uppdelningen där det digitala blir reducerat till ett komplement eller substitut medan normen utgörs av det fysiska besöket. Så hur går vi mot det här mer sömlösa och integrerade och mindre hierarkiska synsättet kring digitalt och analogt. Det är inte nödvändigtvis kopplat till världen, att det analoga per automatik ses som något mer positivt än det digitala. Och nummer två, ett mer samlat fokus och gemensam riktning på användning av digitala verktyg och hur det kopplas till olika typer av lärande och pedagogik. Vi har ju varit inne på att det var väldigt, väldigt stor spretighet när det kommer till just detta. Och sen det tredje också med fokus på interaktivitet. Alltså hur hittar vi format som möjliggör en mer interaktiv användning av det digitala, hybrida museiprogrammen. Interaktion tycks ju ändå vara i centrum oavsett vad det gäller digitalt eller analogt eller hybrida program. Så hur kan vi öka det interaktiva? Och till sist, det är tydligt att museer och skolor har väldigt mycket att tjäna på att arbeta närmare tillsammans i att tackla de här gemensamma utmaningarna som vi står inför. Och med det sagt så skulle jag vilja lämna över ordet till Magnus från Jampli som kan avsluta med lite inspiration från hur man arbetar med detta på Jampli just. Så tack så mycket för mig. Tack Gustav, och jag ska snabbt presentera mig igen så ni förstår återigen vem jag är. Jag är alltså Magnus Stavefelt och kollega med Malin som har varit med i det här projektet också för studien. Men jag är lite vikarie för Malin idag. Och jag jobbar med både utställningar men är också pedagog och jobbar med pedagogik på Jamtli. Och jag tänkte ge några exempel på dels hur vi på Jamtli ibland jobbar med det digitala, men också hur vi gjorde i det här programmet, i det här projektet som Adam nämnde, DISA-projektet. Och det handlar egentligen om att vi har ju en utmaning i att som avsändare har vi ett material, och det materialet vill vi ju ska nå mottagaren. Och i bästa fall så vill vi också att det ska studsa tillbaka så att vi får den där interaktiviteten vi pratar om. Men att hantera material och lämna den här känslan av att enbart visa en PowerPoint, det kan ibland vara svårt, men det finns också vägar att komma runt det där. Till exempel, vi tar den första. Vi leker med tanken här att vi vill visa en PowerPoint, och när det gäller Teams och Zoom och sådana där digitala program så ibland så
kan man inte riktigt få med alla animeringar och sånt som man vill ha, utan då kan man lösa det på ett annat sätt och jag ska visa sen. Men till exempel, lek med tanken att ni har en bild eller ett tema och ni vill göra någonting som känns lite mer spännande, att zooma in och ut ur bilder, göra animeringar. Det här kanske är ett slott där man ska göra en guide eller man ska berätta om en konstkupp och de har använt helikopterplattor. Ni förstår, alltså det som finns att berätta om den här bilden eller det här slottet. Och i normala fall så är inte det här möjligt i Teams eller Zoom för att de klarar inte av att plocka upp animeringarna. Det är ett exempel. Ett annat exempel, det är ju till exempel att man jobbar med det här med dokumentkamera. Och i det här fallet så är det ju ganska enkelt att ta ett föremål och koppla in en extra kamera och liksom göra en intressant, gå in på detaljnivå på den här föremålet man vill visa. Och man kan komma ganska nära med enkla medel. Det är ett sätt. Ett annat man kan göra det är att jag vill att ni tar fram era telefoner nu och så går ni in på www.mentor.com och trycker in den där koden. Och när Gustav har knappat in, då kanske du kan ge tummen upp så jag får en känsla för hur lång tid det tar att knappa in sig. www.mentor.com och så är koden 7495-8254. Sådär. Och då finns det då en fråga där som är: vilket föremål värderar du högst? Och det här är ju det här Amenti som vi pratade om förut, Mentimeter. Och det här är ju ett sätt att få en interaktivitet. Och i det här fallet så kan man alltså peka på skärmen som svar på en fråga. Och det finns ju såklart andra varianter med staplar och diagram av olika slag. Om vi då ska se om det har kommit några svar här. Ja, där ser ni på en större skärm att ja, just det, det är inte så många som värderar klockan högst. Men däremot så tändstickor och böcker verkar gå bra. Då kan man ju ta diskussionen sen, vad är det som gör den här rangordningen? Och det är ju ett sätt att få just den där interaktiviteten man vill ha. Nu har jag inte gjort det så himla snyggt därför att det här är gratisversionen av Mentimeter. Men för den som är intresserad så kan man ju abonnera på tjänsten och då kan man snofsa till det ännu bättre med färger och bakgrunder och animeringar. Men just nu har vi pausat vårt abonnemang. Och det är egentligen det handlar om, det är att hantera material. Och är du då pedagog eller på något sätt intresserad av antingen av erfarenhet eller i din profession av att faktiskt få material att nå besökaren, då är det här OBS-programmet väldigt bra. Och som ni ser på så det där som är i vänstra spalten där, det är ju det material som jag har lagt upp för att visa det här tillfället. Jag har en välkomstkamera, jag har en PowerPoint, jag har dokumentkameran, jag har Menti-programmet. Och sen så, fördelen med det här är att man inte behöver dela en endaste fil. Jag behöver inte vara orolig för att materialet liksom inte syns eller det försvinner och sådär. För att allting händer i en och samma kamera. Och sen lägger man in det här materialet. Och det finns mycket att säga om det. Men på det sättet har vi gjort i det här. Och på Jamtli och i det här andra projektet som föregick den här förstudien. Så det finns mycket att göra. Jätteintressant och väldigt mycket på kort tid här, Magnus, som vi får ta hem och leka med och prova själva. Tusen tack för den liksom inzoomningen i fysisk bemärkelse verkligen efter det här projektet. Tack också Gustav och tack Sofia och tack Adam och Magnus för att ni har presenterat det här projektet för oss. Det var jätteintressant och mycket att tänka på med det här digitala som, ja, eller snarare så här, det interaktiva som det viktigaste och att fundera på det analoga besöket som norm. Det tar jag med mig. Tack ska ni ha.